Startbilen rullar. Det är klart för startlopp. 8 V5s femte och V3s första avdelning. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Och startbilen, den har släppt iväg fältet mellan hästar, så startar 5 Valiant Will utifrån, även 6 Gatlin Bob. 5 Valiant Will med 6 Gatlin Bob på utsidan. Där som tredje 1 Pop Out, 6 Gatlin Bob tar över från 5 Valiant Will. Tredje inne då för 1 Pop Out. Där i andra spår har vi 7 Centro, 3 Purple Rain Dream. Kvar i spåren en bit ner, 8 Bon Figaro och strax upp till 500 meters passeringen. Då tar 7 Centro över från 6 Gatlin Bob, 500 meter på 1:13,3. Tittar vi längre ner i fältet så är det nu 50 inner för 2 Mr. Super Janky. Ner invändigt även 3 Purple Rain Dream. Där i andra spår finns 9 Cool Caviar. Återigen i andra spår, 3 Purple Rain Dream har i sin rygg 9 Cool Caviar. Då är 10 Angel France på gång i spåren. Landar som första häst i andra spåren, biten i fältet. Fjärde ytter nu för 4 Roadshow. Femte ytter 9 Cool Caviar strax upp till passeringen för 1000 meter. Vi har 7 Centro i ledningen. Har travat 1000 meter på 1:17,5. Då tar det 6 Gatlin Bob över från 7 Centro. 10 Angel France finns som första häst i andra spår. 3 inner 5 Valiant Will. 3 Purple Rain Dream som tvåa i andra spår. Tredje ytter 9 Cool Caviar invändigt som 4-1 Pop Out. Som fyra i andra spår, 4 Roadshow, 50 ytter. Där ska det vara 11 Max Arvinge. Invändigt så avslutar 8 Bon Figaro och på dennes utsida 12 Fritjof Piraten. Ekipagen har 1100 meter till mål. Alldeles strax ska ledande 6 Gatlin Bob ut på slutrundan. Har sällskap av utvändige 10 Angel France. Där bakom 7 Centro, 3 Purple Rain Dream. Därefter hittar vi 5 Valiant Will på innerspår. På dennes utsida 9 Cool Caviar. En bit in i andra spår har 4 Roadshow, 11 Max Arvinge. Fortsatt som sista häst 12 Fritjof Piraten. Alldeles strax ut på sista långsidan, 6 Gatlin Bob har 10 Angel France på utsidan på gång då via tredje 4 Roadshow. De två varven har vi avverkat på kilometer tiden. Det är en 16,8 nyledare här med knappa 600 meter till mål, 10 Angel France. Där som andra 3 Purple Rain Dream, vi har 4 Roadshow som tredje, en bit i spåren 11 Max Arvinge, 12 Fritjof Piraten. Ledande 10 Angel France har fortsatt längden till utvändige 3 Purple Rain Dream. Bit ut banan 4 Roadshow. Gott gående sig bit ut banan nummer 12 Fritjof Piraten. Alldeles strax har vi ledande 10 Angel France vid upploppets början. Längst ut i banan kommer 12 Fritjof Piraten. Det är 12 Fritjof Piraten. En bit ut som har kopplat greppet på invändige 10 Angel France. 12 Fritjof Piraten.